Då kör vi Hawkeye Cards Group Break nummer 13. Vi har Mix Break. Vi har Ultra Artifacts, SP Game Used, Premier och Ultimate. Alla från säsongen 2014-15. Lycka till allihop. Vi börjar med Ultra. Skärpan verkar inte vilja vara med ikväll. Från rookie Evgenij Kuznetsov, Washington. Vi har en Road to the Championship, Round 1, Game 2, som går till San Jose Antti Niemi. Det är lugnt, Joel. Vi har en gold medaljon, Justin Abdelkader i Detroit. Vi har en platinum medaljon numrerad på 99. För Ottawa, Kyle Turris. Den här skärpa brukar vara lite halvdan den på just shiny-kort, sådär. Se om det var någon. Här har vi goldmedaljen Jay Boomester, St. Louis. Vi har en goldmedaljen Alex Pietrangelo, St. Louis Blues. Där har vi den. Vi har en Buckets för Vancouver, Henrik Sedin. Inga Nashville än. Gold medaljon för Toronto, Nazim Kadri. Se om vi får till. Skärpan. Kör vidare. Gold medaljon för Flyers, Andrew McDonald. Vi har en platinum medaljon för New York Rangers, Henrik Lundqvist.
5-0 till Modo. Gold medaljon, Phil Kessel, Toronto. Ingen skärpa på hand. Vi har en National Heroes som går till Ottawa, Erik Karlsson. Så vi får in skärpan på Karlsson, världens bästa Karlsson också. Där har vi den. National Heroes, Erik Karlsson. Gold medaljon för St. Louis, TJ Oshie. Sen har vi rookie, Johnny Gaudreau för Calgary. Skärpan vill inte vara med i kväll alls. Vicentin är också en rookie, va? Mark Vicente. Nu har vi en rookie redemption. RR218, nummer 18, om ni vet vilken det är. Om ni kan kolla upp det. RR218. Annars kollar jag upp det sen. Vi har en Red Light Views som kommer lottas mellan Kings och Rangers. Och en goldmedaljon för St. Louis, Vladimir Tarasenko. Buckets för, ska vi se, Chicago, Jonathan Taves. Vi har en goldmedaljon för Dallas, Jamie Benn. Och en Gongshou Grinders för Detroit, Niklas Kronvall. Det var ultran. Ingen bonuspack i den här boxen. Man får inte det i alla ultraboxar. Kör vi artifacts. Av ett målvaktskort
numrerad på 999 för Edmonton, Grant Thor. Vi har en Artifacts Dual Jersey. Vit och röd bit. Som går till Ottawa. Världens bästa Karlsson. En rookie för Tampa Bay, Vladislav Namestnikov. Vi har en rookie redemption nummer 187. Det syns att den NHL-logga. Får kolla upp den också om inte ni vet. Nummer 187. Meddelar det i så fall efteråt. Vilka som tillhör den. Vi har en Frozen Artifacts. Som går till Chicago. Marcus Kruger. Marcus Kruger. Vi har en autograf, Autofacts, som också går till Chicago, Drew LeBlanc. Vi har en Artifacts, The Golden heter, Spectrum heter de faktiskt, numrerad på 25, som går till Washington, Olaf Kolzisch. Olaf Kolzisch, Spectrum, numrerad på 25x. Målvaktskort, Los Angeles Kings, Jonathan Quick. Vi har en rookie för St. Louis, Ty Ratty. Sista packet. Och vi har en Tundra Trios, tre olika färger, som går till Los Angeles Kings, Mike Richards, Dustin Brown, Jeff Carter. Den gråa biten där var lite kanske. Den ser använd ut. Det var Artifacts. Då kör vi SP Game Used nästa. Ett paket. Då har vi en Draft Day Marks, nummer 35 av 35, som går till Washington, Evgeni Kuznetsov. Evgeni Kuznetsov. Draft Day Marks.
Där är ju en case hit på ett sätt. Jag tror det bara finns en per case. Eller max två, kanske en. Numrerat på per tröjnummer, ett basekort. Som går till Los Angeles Kings, Dustin Brown. Sen har vi en rookie jersey. Numrerad på 499 som går till Ottawa, Curtis Lazar. Eller Vancouver, sorry. Nej, det är Ottawa. Jag blandar alltid ihop dem. Det är Ottawa. Vi har en rookie jersey numrerad på 499 som går till Columbus, Alexander Wennberg. Och bättre skärpa på Wennberg. Alexander Wennberg. Och vi avslutar med en jersey som går till Chicago, Brent Seabrook. Ingen Supreme Patch i denna, dock. Då kör vi vidare med Upper Deck Premier. Har vi en tin med Gretzky. Paketet. Klistrad i alla fall. Vi börjar med en base för Tampa Bay, Victor Hedman. Och vi har en riktigt fräsig patch. Auto, rookie patch auto. Tre färger, man kan nästan räkna som fyra. Ja, det är tre färger. Ja, det är fyra, det syns lite vitt på hörnet där också. Som går till Dallas Stars, Curtis McKenzie. Längst ut där, och så är det vitt, och sen är det silver, svart silver och grönt. Schneidigt. Vi har en Super Rookie Premier Collection. Det här räknas väl som ett ganska fint träff. 25-exare. Som går till Detroit, Chris Chelios. Och den rookie så är ju en rookie patch auto. Det är från rookie-tröjan. Tvåfärgad rookie patch auto. Riktigt kul. Oh, oj, men du, tjena. Den här var ju fräsig 25-exare. Premier Emblems. Tre färger. Som går till Dallas Stars, Brett Hull. Den här var riktigt fräsig. Det är lite svart där längst ner.
Nummer 2 av 25. Vi har en dual jersey. Numrerat på 75X. Som går till Colorado. Matt och Shane Gabriel Landeskog. Vi har en Premier Rookies Auto numrerat på 299 för Detroit, Teemu Pulkkinen. Och vi avslutar med en Base som går till Devils, Seth Helgeson. Det var ju en riktig Dallas-box där, Stefan. Dallas och Detroit. Då har vi Ultimate kvar. Så vi kan få upp den här också. Sådär. Vi har en Base som går till Chicago, Corey Crawford. Vi har en Rookie Auto som går till Edmonton, Bogdan Yakimov. Bogdan Yakimov. Och vi har en Ultimate Signatures som går till St. Louis, Martin Brodeur. Vi har en Ultimate Debut Threads 2-färgad patch, va? Som går till Arizona, Justin Hodgman. Och vi avslutar med en silver. Nej, vi har två kort kvar förresten. Vi har en silver jersey, borde det vara, va? Nummer på 99, som går till Anaheim, Ryan Kessler. Och vi avslutar med en retro Ultimate Rookies som går till Calgary, Johnny Gaudreau. Ja, det var det.